Skulle Tristan välkomna till streamen. Skulle Lukas välkomna till streamen. Länken inte är du. Hoppas allt är bra med dig och Christian Eriksson. Skulle Issa Gamer välkomna till streamen. Hoppas allt är bra med dig. Skulle Kik Hungry välkomna till streamen. Hoppas allt är bra med dig. Glöm inte att likea och prenumerera om ni är nya. Får man vara med? Jag kan man. Jag kan likea. Likea. Jag har liked. Okej, okay, nice. Okej, okay, ni kan gärna mig. Tjej, vi kommer alldeles strax tillbaks. Kan du invita mig? Du kan gärna mig. Kom starta dig. Ville, välkomna till mig, hoppas att du pratar med dig. Kom alldeles strax tillbaka. Så XD vill välkomna till mig, så Elis välkomna till mig. Du är min förebild, okej. Okay. XD vill välkomna till här. What's up? What's up allihopa? Vad ska vi köra? Ska vi checka sin games? Vad ska vi köra? Jag har inte likat den här streamen. Lika! Sådär, nu har jag likat. Ser jag kom... Dino? Jag kom tvåa på skin-kombon. Gjorde du? Ja.
Vi kör lite skit där. Ja. Oh. Jag lägger privat. Lilla. Rest in peace. Och Ville Jonna. Ja, Ville ska Ville vara med. Men tjenare! Tjenar! Vad ska vi köra? Jag var med sen när vi skickade en gang. Isak och Ville, vill du göra det? Ja, jag tror det. Men vad heter det, Dino? Får jag vara med när vi ska köra Kanske Gräns? Nu ska vi köra skit där. Ja, men sen alltså. Om du ska köra Kanske Gräns. Kanske. Ja, Dino, får jag också det, eller? Den här är ju lila. Tänk på att få såhär... skindans och sånt som passar det. Och sen tar man... Och där. Den här, den är... Hallå Isak, kan du göra det? Jag klarar det! Isak, tycker du är det? Isak. Isak är min tryck redan i... Bra. Det är alla på PSP. Åh jäklar, vad är det där för bakgrunden? Bra för du fingrar där är ju då. Var ska vi köra det nu? Boxbäntar mot alla. Tyvärr kan vi inte köra James. Nej. Där klicks boxbäntar. Ska Jimmy gå live klockan 8? Ja, jag tror, ja det var det. Ja, jag är inte säker. Nej, det är svårt att vara, nej. Starta inte. Men det är inte klick på box för, okej då. Nej, alla mot alla. Okej, jag går back till Abba. Ja. Back till Abba. Vilka lag ska vi köra, eller gör det här jag sa? Vi kör mot alla. Ingen startar. Är alla inne? Ja. 1, 2, 3, 4. Där. Ja, bra. Det är så potent på den nu, så jag är inte så bra. Det är en boxfight. Man, 909 material. Va? Åh, nej. Alltså, jag kommer vara sämst. Det är bra bok faktiskt. Det finns också en liten pitteliten cirkel. Man, wow, alla på mig! Nej! Åh, jag är så dålig! Jag är marka på tankbomus. Jag kan inte köra förut annars. Oh my god. Kom igen, Dino, rör här. Åh, oh, 11 vapen. Dino. Jag dör. Nej! Ja,
Nej. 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 Och hur dansar du? Nu är det krig. Nu. Jag vill inte ska vara med på turneringen imorgon. Just det, när är turneringen imorgon? Ja. Hallå, det är nog... Jag har gjort en sparka hitbox. Men när är den? Så någon det är crack. Någon kniv. Jag vill. Jag vet inte om du ska vara bollkallig mot bollen. Men sluta! Ja, jag vet inte om du ska vara bollkallig. Fast det är inte för ett fritt fot, typ. Nej. Fast kan inte du reloada? Nej, jag ska inte bygga! Jag vet inte vad som har hänt med Dino. Jag menar med... Jag har inte likat och subbat så. Ja, det är han. Han vet att jag har subbat så. Vi ser ni nu, eller? Jag vet inte. Nino, ja. Nej. Ah. Jag är sämst just nu. Impuls första rundan, den var som att den drog upp till Skåne, sen upp i rymden, sen dit jag bor. Men vad bor du till Sala? Jag bor i Örebro. Jag bor i Oskarshamn nu igen. Oskarshamn? Ja. Va? Jag bor där. Jag och Stampen är inte bor där. Alla bor jag har tid nu, men jag har satt nära ett. Jo, vi ska väl gå i teamen. Vi kör kastet. Ja, vi kan köra kastup snart. Nu kör vi boxfight. Okej, okay, vem vill vänta? Vem vill ha... Men det är nog jag får ändå vara i din lobby då. Ja, själv. Får jag vara med? Det är väl inte jättemycket. Alla på mig. Ja! Glöm inte like och prenumerera med det om det är nya. Det går jättedåligt för mig. Oh my god, vad lucky. Det är en... Åh, det där var lucky. Det här är så lukt. Åh, det här var det lucky. Jag kunde knappt skjuta. Vi går då och det bara, eller jag ska bara säga om vi ska köra, hej då! Vänta, vem är... Det nu är det du. Åh, lucky headshot. Det är bara jag gillar nyss. Va? Hallå, Dino. Dino. Vad är det? De bara joinar. Eller ska vi inte köra att säga vad vi ska göra i då?
Jag kommer köra custom games. Nu har det gått jättebra. Vad var det där? Det var inte jag som gjorde det ljudet. Kan vi se. Ja! Du kan! Ja precis! Albin! Jag kan! Ja, precis! Men det kan jag få vara en lov idag snälla? Här är den här random som jag joinar. Alltså jag fick en bot där. Alltså du kan få en kloss. Jag ska köra custom. Vad sa du? Jag ska köra custom. Du eller? Men snälla, så jag var med. Jag kör nu eller? Vad blir det? Ja det är kombo. Kombo, vi kan köra kombo. Ja, jag kan vara livvakt och jag är nu. Vi kan köra den snyggaste kombon. Kombo, okay, jag ser dig. Ja, vi kommer köra kombo. Hej då hörni. Vet du det? Albin, jag är mig. Albin, jag vet inte dig. Där är jag. Lämna. Okay. Jag kommer lägga koden i chatten. Här. Där, party leader, så. Så, där, hallå? Jag går in i fonden och jag joinar dig. Nej, vi kommer... Ja, du får... Man kan inte vara med. Jag är med, snälla. Du får vara med, men inte han här krukig kan. Va? Kika han där stan kan... Ellis. Okej. Okay. Så gick sig, välkommen till mig. Hoppas att det är bra med dig. Vilken mål ska till, squad. Du är nog gifta mig, jag kommer köra turnering imorgon. Så vi kan vinna 500 och vi bäst någonting i valfritt i itemshoppen. Kom snart, skriv koden i min chatt, 10%. Vi kommer köra custom, så kommer alldeles strax tillbaka. Tjo Tim Gim, välkommen till men. Varför skriver du hi när jag är svensk? Okej, okay. Kom snart hörni. Koden kommer efter det. Han kommer, are you don't. Kommer skriva i chatten. Men vad? Sluta Jixi. Jag kommer snart. Skriv koden i chatten, hejdå. Koden är Dino. Spamma koden. Koden är inte Dino med stora bokstäver. Koden är med små bokstäver. Thank you.
Snyggaste kombon. Går det i? Ja. Med stora med små dino med små bokstäver. Jag vet inte vad jag råkar ha caps lock på. Går inte. Vänta, jag tror att jag hade caps lock på, vänta. Men okej, vi startar om den, vi startar om. Men nu har jag inte caps lock på. Så. Det är samma kod. Koden är Dino med små bokstäver. Och det är snyggaste kombon. Snyggaste kombon. Prenumerera om ni är nya. Man landar mitt i nu. Det behövs inga vakter. Kod. Men vi behöver inga vakter. Glöm inte att like och prenumerera om ni är nya. Vi kör den fulaste kombon sen. Sen kör vi fulaste kombon. Nu kör vi snyggaste. Jaxi, vi kommer starta den snart. Vänta, kom snart.
tillbaka. Vi är don't okej, va. Du kan starta nu. Vi väntar 5 minuter. Inte va? Oh my god! Oh my god, Leo! 21 i min stream! So good, Leo! Like, är du god, Leo? Så kungen, King Kong. Alla landar i mitten här. Kjeldine, kan du ge mig mod på det här kontot? Ja, man, om du prenumererar på det här kontot kan jag ge det. Vapen eller ammo eller någonting. Kan någon ge mig vapen? Vad är det? Jag sitter och pickaxar mig. Två hattna matcher. Sen kan jag vara med. Okej, bra. Åh, det är ju ganska snyggt faktiskt. Vad gör han, killen?
Tyvärr så har du ingen backpack. Vad gör han? Det här är Jexi. Okej, jag går vidare. Nej, han är helt full. Sorry. Det är helt full. Du är fulla outfitet, förlåt. Det är, du är helt fulla. Det var snyggt. Du är också helt fulla, sorry. Du är också helt fulla. Fulla. Ni får inte ha helt fulla. Säng om. Jag vet inte. Du får se på den där alltså. Han pratar ju inte. Han får gå vidare. Han pratar ju inte. Så. Allvarligt, det är väl onödigt. Det var jätte onödigt. Okej, du går vidare. Så snyggt. Okej, gå vidare. Bro, en street fighter. Vad gör han? Vad gör du? Två. Aj. Han hade ingen backpack. Gå och ställ dig där igen. Här. Ställ dig. Gå och ställ dig. Nu är det dans, hörni. Dans. Nu är det dans, hörni. Dans. Ja. Nice. Alltså. Jixi, vad gör du? Längre än du, ändå. Ja. Okej, alla, hörni, kom följ efter mig. Thank you.
Men skit i han. Material behöver jag. Dans, hörni, dans! Dans! Aaaaaah! Nej! Nej! Sorry! Jag vet inte, det är både jättebra skins, bra danser och så. Ni får rösta. Okej, ni får välja. Gul eller rosa. Gul eller rosa, svara med chatten. Vem ska vinna, gul eller rosa? Det är två på rosa, en på gul.
två på gul. Det är två på gul och två på rosa. Rosa. Okej, vi har en vinnare. Var det? Jäkte van! Kom tvåa, okej, nice. Glöm inte subba och likea streamen om ni är nya. För jag ser att ni skriver i chatten fast det är inte prenumererat. Kanske igen, om du prenumererar. Igen, igen. Kanske. Hallå? Vi kör fulaste kombon. Fulaste kombon. Det är samma kod. Mm. Är 69 på 20? Det är samma kod. Koden, då måste ni prenumerera, för då kommer koden. Koden kommer när ni prenumererar på min kanal. Turnering imorgon, men då måste ni prenumerera på min kanal för att få med på en turnering imorgon. Koden kommer ni alla prenumerera på min kanal. Koden kommer ni ha subbat. Koden kommer ni ha subbat på min kanal. Det är den fulaste kombon. Koden kommer nu. Kod här så.
start. Snart. Vi kommer att starta. Men vi väntar typ en minut till, 30 sekunder. Nu kan du starta om du vill. Vi väntar. Vänta på några sekunder. Starta. Ja, jag kan starta nu. Det är bara två inne på min stream och 19 i det här gamet. Det brukar vara folk som stänger av tiden eftersom det är väntetid. Alla landar i mitten nu! Mitten ligger ihop och stänger stream snipers. Jag kommer att vinna, typ brö. Material och allting. Här är Stream Sniper!
döda inte någon, döda inte någon, döda inte någon, döda, döda. Det var någonting dödare. Döda inte någon, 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 döda inte någon. Oh my god. Det känns som att det blir en raid. Nej, inte Erik. Oh, det är inte hans raid. De dödade mig och försökte döda mig i streamcenter. Alla går till salde då som inte dödar. En killeparty. Det kommer snart. Jag kör customs. Tjo, Dino. Vem ska ställa sig med? Där är Hugo! Vad sa du? Ja, för. Jag lär på YouTube just nu. Backa. Jo, Dinos stream. Jag behöver bara 9 subs, så jag 500. Nice. Kasten. Dino, jag har 5 subs åt dig nu. Okej, okay, gör det. Custom games. Jag har 491, jag har live på YouTube just nu. Jag behöver 8 subs till. 8 subs till. Okej, okay. Men Dino, jag kan... Det är 14 inne på min stream just nu. Ja, Dino, jag kan länka dig så här i mitt Instagram. Sorry, det tyvärr, det där skinnet är för snyggt. Så tyvärr, sorry. Det skinnet är snyggt. Kör fulaste kombon. Bananer där, det där pickaxen är snygga. Jag tycker vingen också är snygga. Bananskinnet vet jag inte. Sorry, tyvärr. Dino, vem är det du kör med? Are you... doing. Det är också fult. Du går vidare. Brö, vad fult. Du går vidare. Star Wars skinnet är fan snyggt. Så tyvärr. Sorry. Star Wars skinnet är snyggt.
Dino, vem är din lobby? Du går vidare. Det där skinnet är snyggt, sorry. Det där skinnet är snyggt. Oj. Åh, det där är fult. Hallå, hörru. Dino, får jag och Len vara i din lobby? Jag vet inte. Det där skinnet är snyggt. Men det är fult med allting, så du går vidare. Elian. Det är också jättefult. Lian. Jag tror vi vill inte, jag hoppas att vi får med Dino. Vi kör ja du Dino. Ja, en, två. Det är sex som är med. Okej, okay, alla går in i cirkeln. 17 inne på min stream. Ja, det är bra. Dino, jag tar precis pausa en och en halv timme. Tjo, Oskar Kjell, välkommen till mig. Hoppas allt är bra med ni. Kan alla bara droppa en sub och droppa en like på streamen sen kan ni... Vi är 15 likes på streamen och 8 ifrån en sub på kanalen. Alla går in i cirkeln. Gå in i cirkeln. Vänta, oj. Gå in i cirkeln. Vad ska vi köra nästa match? Jag vet inte. No, rebota. Rebota, men inte hade han. Liam, du kommer dö. Var det en kiss som rebotade dig? Jaha, du ska egentligen vara med. Döda inte han som blev rebootad. Okej. Det var en stream sniper som dödade han. Ja, han dödade inte han. Jag har inte dödat han. Jag pratar med någon annan på party. I mitt party. Mm. Är det okej med att gå till såhär spelsad eller party och så? Mm. Här kör vi. Så och så. Jag behöver mer material. Oh, jag kan göra det. Material! Jag har fullt i trä, jag kan göra det. Material, tack. Ett material, brö. Kan jag få lite så av dig? Mhm. Där fick jag lite material. Nu fick jag svin mycket med trä. Det räcker. Ska jag gå ut och sälja er? Ut och sälja er. Jag har följt. Ta det materialet. Bra. Då går ut och sälja er. Fulaste! Ha? Ja, han ska inte vara med. Han är jätte... Snyggt skin! Sorry. Liam, nog du? Var är du? Det är snyggt skin det där. Nej. Vänta då. Den är bär... Den... Oj. Oh my god. Det är snyggt. Den där är jättesnygg dans. Det ska vara den fulaste dansen. Shoot off, jag kommer till mig, hoppas att det är bra med dig. Det är fulaste dansen. Kör den fulaste dansen. Nej. Sorry. Nej. Det ska vara
fulaste dansen. Ja, du går vidare. Eller vet vad det sitter. Ah, du går vidare. Nej, sorry. Bra spelat. Nej. Nej. Åh gud, den har laggade. Många vidare har vi? Två. Tre. Kan ni få rösta? Skriv Bob is eller vit. Vit is Bob. Hur fan? Hur var min fin? Ja, det kanske var sitt. Is. Is. Tå på is. Boop. Boop. Vem ska dö? Boob. Eller? Det är max på boop. Is. Det är tre på is. Det är två på boop. Ah, vi har en vinnare. Du är han! Dino, snälla får jag lämna. Hey, kom i huvudet, Ivan! Let's go! Dino, snälla. Oh, vad tyst är Leanne. Dino, får jag med mig i din lobby? Jag har aldrig varit med i din lobby. Dino, gissa vem det var som snäpprade dig och Liam och någon kille. Vem? Det var Lionel. Var det Lionel? Ja, vad heter det? Han gick in på din stream. Han frågade om jag vill köra med han. Sen vad heter det? Jag såg vilken skill han hade. Så jag kickade honom och jag ville inte köra med han. Jag ville köra med Malcolm. Sen skulle jag dra och jag gick in på din stream. Jag såg att Lionel skulle... Gå in och följ han på YouTube, den killen! Gå in och följ han! Nej, jag är här. Hallå? Dino, ska du köra för Nej, jag vann så fick jag inte en shoutout. Åh, oh, just det, okej. Okay. Okej, okay, förlåt. Ja, för jag har vann ju för snyggaste kombon. Men... Gå in och följ han också på YouTube. Gå in och följ han. Dino, kan du invita mig, vad heter det, mig och Leon till lobbyn?
Dino. Ja. Kan få jag ligga var i lobbyn och känna squadfil. Vi har aldrig varit med i lobbyn. Ett game. Ett game, fråga han, kom igen. Jag har alltså en vän. Gå in och följ han på YouTube. Ni kan köra den snyggaste kombon. Kör den snyggaste kombon. Va? Hey, Dino, låt oss vara med. Okej, men jag är inte med. Jag ser att han ska göra public. Lägg public. Ta bort det här. Ta bort det här. Custom keyet. Hallå? Okej. För vi två ska göra oss. Här, gör public. Ni får göra oss. Jag sa till någon som ska göra oss. Jag vann! Jag vet, men du kan inte vara med just nu. Ni kan inte vara med. För att jag och Liam och Ara ska köra. Jag har Ara och Liam och han. För att jag lovar dem. Vad ska ni köra? Varför streamsnipen ni oss allihopa? Vad ska ni köra? Custom games. Får jag vara med? Ja, du kan gå in på min livestream. Dino invite eller kicka alla för att de är Liam. Ja, så är det på private? Kicka inte med er! Lämna alla! Sätt på private eller lämna bara. Och kicka inte på ett slim och mig. Hallå, har ni kod? Hallå, har ni någon kod? Hör inte dig, jag är här. Men Dino, sätt på, se till han att han ska sätta på och sen kicka alla ut oss. Kan ni alla lämna, jag kommer köra custom games, jag är live på YouTube, Dino menar så sitt på Twitch. Lämna Bornibos. Bornibos? Bossen, ni lämna. Kicka alla bara som Luni, inte lämna. Ska vara med. Jag kanske vinner. Jag skriver ju så att jag vinner. Det är nog kicka alla du bara inte vill vara med. Koden kommer. Liv. Eller ja, kicka han. What are you doing? Kicka. Nej, jag ska kicka. Ja. Han ger lite bara till dig. Okej. Sigfred är den andra. Arian och Liam. Adrian. Arian. Det är kille i vår klass som heter Arian. Kan jag vara med i lobbyn? Tyvärr. Inte just nu. Arian, du sa att du skulle fixa 5 subs till mig. Jag vet inte. Jag ska ge dig shoutout. Jag skriver på min Instagram. Det är en ny kod. Jag skriver på min Instagram. Koden kommer. Are you done doing? Han kommer skriva i chatten vad koden är. Yeah. Hörrni, jag kommer snacks. Snacks från Sverige. Skriv koden. Skriv koden. Albin, vad är koden? GGGP. Inga stora bokstäver. Alex, små bokstäver ni, små bokstäver. GGGP. Dino, jag har inte lagt med min lillasyster som är med. Åh, mina tänder! Oh my god! Vad är det? Det är Lina Skoglund. Det är snyggaste kombon. Det
Jimmy ska ju också vara med eller på Sveriges eller vad ska vi bedöma? Nej men, Ara vi kan inte vara med. Vi får vara livvakter. Yes. Om det är några streamsnipers. Kan det vara antingen danser eller kan det vara typ roliga saker på dansrondan? Nej, det är snyggaste dansen 19 inne. Det är säkert streamsnipers. Det är inte streamsnipers här om det kommer streamsnipers. Dina. Ar och Liam går till Salto och luta där. Ja. Ja. Nu vi kunde parta. Nej, vad är spelchans? Han. Starta. Vi startar efter 3 minuter. Mm. Vi kommer starta snart. Jag borde sänka mig mycket för att jag äter. Komma snart. Jag är ju kvar. Jag är så himla smart. Utrustningen Epic. Kan man skriva en Epic chatta? Kan någon skriva med Epic chatta som en mod på min kanal? Jag skrev! Yes, jag var först! Jag skrev med händer på kontrollen, eller på telefon. För att jag har inget tangentbord, det funkar där. Det funkar aldrig. Fett dåligt. Det kan jag inte starta. Du kan starta nu. Lia får allting vara med på jag aldrig. Addade dig, okej. Okay. Jag har faktiskt aldrig varit med på custom. Han är inte varit med på custom, men han har spelat med mig. Inte, alltså Jexi, du kommer också få vara med. Jexi, vi kan spela efter gamet. Du kan vara med efter gamet. Jag ska kolla om det finns några snygga kompos här. Jag orkar trycka cirkeln som jag... Jaha. Jag ska gå runt och kolla lite efter kompos. Ja, jag hann inte. Varför är min stream så långt bak? Jag blir fett lack, men sluta Jexi. Alla landar mitt namn. Ni, du och Elie Mara landar... Okej, vi landar så. Ja, det vill landa så alltid, jag tar lite långt. Glöm inte att like och prenumerera om ni är nya på min kanal. Vi pushar just nu 500 subs. Okej, nu jag ska gå in i sen alla andra mitt namn. Jag ska gå dit och ska döda alla. Ja, ska du inte ge mig en chans av? Och så kommer vi vinna och så kommer vi få vinsten och så jag kommer bli jätteglad. Jag kommer nästan vinna. Du ska gömma vinsten i det här. Vi bara går in i... Imorgon är ju lördag. Okej, nej, då var ingen. Jag kommer inte. Innocent. Kärlek till dig, kärlek till dig. Den där elf som du såg i Dino. Han, jag såg en i lobbyn. Eller där vi där man spånar. Jag vet, kärlek till dem alltså. Men invita mig efter gamet. Ja, du får. Du ska. Nice to ah, det är fångat i sarpar! Aktivera!
Ara och Lia, kan ni gå och fixa de där som strysar på? Ja, vi kommer. Det ser jag! Han är där! Ja, hej! Det är två stycken! Det är säkert Lion när man sväljer igen. Och en. Vi får då. Vad heter de? Är några fler? Elias heter någon. Koden kommer upp till gamen. Nu no, skjuter mot mig. Är det fler stream snipers? Det är nog den här avbildningen jag vet. Du kan hålla fast den till. Ja. Jag har 2000 followers. Nice. Mats. Jag är lyckligen alltså, han har bara massor långt idag. Har han gått vidare? Nej, det har han inte. Men han har ju samma Dino, han borde dö. Ja, men Dino, kommer då. Gå och ställ dig. Gå och ställ dig. Akta på er. Vi kan ju räkna hur många det är. Det ska vara 12 stycken här i ledet. Hörrni, alla så still. 11. Det är en som inte är här. Som står i ledet. Vänta, oj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nej, det är 12, det är 12, det är 12. 13, 14, 15, 16, är alla här? Ja, alla är här. Ska han gå vidare? Nej, ja. Jag menar, alltså jag tycker det är ganska nice. Picket ja, förstör ganska mycket. Strikt. Kör, han går vidare. Kör. Oj, sorry. Jag tycker det är snyggt. Ja, det är ganska snyggt, men det är inte samma. Nej. Men, låt dem gå vidare så länge. 20 inne på stream. Snart 500 stups, jag vet. Jag vet inte. Om alla kunde droppa en like och en sub på min kanal så är ni riktiga legender. Och backblingen passar, men jag vet inte om skinnet passar så mycket med det. Jag tycker han ska ta. Sorry, tyvärr. Legender du ändå. Ey, det här är ju clean. Jag menar, alltså det här är bara fullt av outfit. Jag vet, men alla... Ni får bestämma på honom. Ja, okej, han får vidare så länge. Du går vidare, du? Du får gå vidare så länge. Alltså... Det är en heal för... Ja, jag får ett. Alltså, vad fick jag så? Kan få gå vidare så länge. Nej, eller jag vet inte. Nej, det där passar inte. Sorry, legender du ändå. Det är ditt då. Jag tyckte att det här var klint. Men, alltså, pickaxen är inte bra. Jo, men det passar ju, det blåa. Han får gå vidare så länge. Jo, det är sant. Okej, vad är den här personen då? Eller tjejen? Den här personen.
Jag dog. Sorry. Vi kan vidare. Låt dem gå vidare. Fan, ni är helt full outfit. Nej. Vi gör så här. Nej, så nej. Backpacken och pickaxen passar inte tyvärr. Sorry. Pickaxen passar inte. Kasta ut den. Nej, sorry tyvärr. Sorry. Sorry, backpacken och pickaxen passar inte. Sorry. Lägg ändå nu. Wait, det här är ju... This is dream. Jag gillar den här. Du går vidare. Många av er vidare, och ska få andra. Men vidare. Då kommer du vidare, och ni där och ni här. Gå in i cirkeln. Är någon kvar? Nej. Okej, alla går in i cirkeln. Och så får man lite mats. Albin? Jag tycker att det är lite lejt. Ja. Har du mycket material? 223. Okej, bra. Man skulle ju vilja ha svärdet just nu. Alltså såhär, som var i season 7. Och så såhär formar man oss mycket mats med det. Vi bygger bara vår cirkel. Vi kör bara, här då, vi kör snabbt. Jag kom, kom till mig. Men jag bygger. Men här, kom till mig. Ja. Och så, har vi skjutit igen? Oh my god. Laggar. Jag lägger jättemycket. Det är någon som har båt. Köpa material. Men han ska bara gå hit. Här då, det får inte. Jag har 300 där. Men den är på, det är en stream, okej, det är chill, Tänk om du hade tittat ner mig där, alltså. Ja, jag skiter där lite. Okej, nu ska vi dansa, guys. Dansande. Man får göra en spray, visst du nog? Nej. Jo, och så kan man dansa till sprayen om man vill. Snyggt jobbat, Dino. Okej, kom upp första. Sluta. Kom. Men då ska jag dans. Ställ dig där. Dans. Ställ dig där och vi får se sen. Nej. Sorry. Alltså, jag är nu. Vad tycker du om bra? Är du bra för att du går vidare? Det där matchar ju fett bra, ser du? Det är såhär gul och gul. Ja, det där är jättebra. Du matchar med pickaxen. Kolla hans pickaxe. Kolla. Ja, du går vidare. Nej. Jag säger inget om det. Det var ändå bra för att det är så här. Alltså, alla matchar ju. Du kastar en tomat. Vänta, får jag bestämma nu? Nej, bara. Åh, du har RPG!
Var är RPG? Men jag tycker att han ska gå vidare. Ja, okej, okay, reboot, vad säger du? Revivan! Revivan! Bra. Okej, okay, bra. Och han gillar, oj. Jag gillar oss, då får vi gå vidare. Du går vidare här, ta mini. Gå vidare. Jag vandrar så här. Alla, vi går in cirka, hörni. Tjo, Hugge, välkommen till streamen. Hoppas allt är bra med dig, Hugge här. Om ni har max, droppa det. Det är en mycket max. Alla lagar streamen, japp. Ja, jag en. Jag kan. Alla subba på min kanal också. Och dela. Och dela till andra vänner och kompisar så. Ja. Tjena dig Lillund, välkommen till streamen, hoppas att du är bra med dig. Varför lämnar han då? Mamma och livet bort. Ja, han ska dra tror jag. Han livet bort. Oj. Vad kanske är, men han snackar inte just nu. Material. Nej! Varför satt du inte köpen där ens? Men, ja, jag tänkte sätta det för där ska vi mat. Åh, varför gick han in i den? Material! Varför gick du in i trappen? Jag är ledsen alltså. Vänta. Vänta. Ställ dig i ledet. Det är dans igen. Det är nu vill du spela imorgon. Ja, det kan jag. Kan jag få bli mat? Ja, like och prenumerera. Har du någon dans? Bara disconnecta. Dino, han gjorde en spray. Men... Mm. Vi måste skilja. Han gjorde bara en spray. Han får gå vidare. Snabbt. Jag tycker att den är snygg. Jag tycker att den är svinsnygg alltså. Mm, där fick jag. Han kanske han ska bygga någonting. Åh, jag vet vad han ska göra, Åh, jag vet exakt vad han ska göra. Åh, det här kommer bli snyggt. Jag vet kanske vad han ska göra. Ja, om du behöver ja. Han bygger en arena. Såhär. Okej, det där är clean. Här, har du fått något? Nej, det där är clean. Jag har inte en lans. Men jag måste in i cirkeln igen. Oh my god, hallå. Kom. Jag vet inte, han har gjort mycket vatten där för det där. Jag tycker han... Vad gör det här killen? Jaha, vi gick sig. Jo, Mukri... Leaks... Kan du droppa mig? Tror vi inte like och prenumerera om ni nya. Pion, pam, hv. Men Mats, jag har det. Jag behöver material. Ja, han ser den där dansen nyss, den där snygga. Han har Mats.
har Mats, du har Mats. Du har 37. Du kommer. Den här snubben har Mats, men han har redan gått vidare. Han har gått två gånger. Han har gått vidare. Ja, du också. Och du. Du. Och. Och du. Han. Du. Och du. Du. Här har du. Bra. Gör din sak. Nej, men... Om ni är nya like också bara. Men Jex eller vad heter, gör din sak. Ja, klar. Kör, jag behöver mest till min dans. Kan vi köra en till efter Hassan? Ja, vi kan köra en till Hassan. Om du prenumererar och likar streamen så kan vi köra till. Kom. Super. Är Jimmy live? Gör din dans, dansa. Dansa, stormen kommer. Stormen kommer. Ingen dansa ju, dansa! Dansa! Men vi kommer inte hinna. Du där, dansa. Gör någonting. Kan de bygga upp här? Kan de bygga? Jag är ingen med. Vi måste döda någon, vi måste... Ja. Hallå, han har gått vidare. Han är typ klar. Han är ju såhär asbra. Du är här. Jävla darkbomber, alltså. Jag vet inte, det var snyggt. Det är jättesamt nu, här kom. Okej, det där är nice, det där är nice. Kom. Nej. Sorry. Nej. Vad gjorde han? Nej. Det är klart. Sorry Jexi. En dörr. Nej. Okej, han kan inte komma in den dörren. Vi måste skynda, vi måste döda folk nu. Kom! Men jag tycker Dark Bomber ska dö. Han gjorde jättedåligt. Han bara gjorde någon sån här spray. Jag tycker Dark Bomber ska dö. Sorry, Dark Bomber. Det här gjorde inte det. Dark Bomber, lägg in dig nu. Dropp på Mats. Du får vara med. Så det är lugnt, du kommer få vara med. Dropp på Mats. Mats. Tack. Nice. Hallå, Dino, kan du droppa lite? Ja, här, för helvete. Det är droppen, jag blir vässad. Sorry, Dagbomber. Sorry. Tyvärr, Dagbomber. Du kan inte vara med. Du dog. Sorry. Okej, jag var egentligen... Vem ni ska döda? Jag tycker om alla här. Jag tycker han är ju bäst. Vad gör han? Vad gör du? Ja, du börjar fort. Vi måste skynda oss. Jag har skynda. Gör någonting. Han gör Star Wars. Ska vinna. Gå vidare. Okay, han gör Star Wars. Sen skjuter han mellan. Om som att det är Star Wars. Någon av dem här ska gå vidare. Han gör Star Wars. Vad gör han? Du då? Han banar ut. Jag tycker han ska dö. Sorry. Skaka! Sorry. Någon match ska vinna!
Jag tycker han ska dö. Jag tycker han vinner för han är fett bra. Sorry. Det var jag tycker. Jag fattar inte vad han no-scopar. Han gjorde Sonyverse. Men alltså den där som han gjorde förut var ju bara bäst. Alltså Jag taggar han. Tyvärr så kommer du då. Sorry. Förlåt, men Edwin är döda oss. Han är Anonymous. Nej. Skriv i chatten. Skriv i chatten vem som vann. Aj, vilken rippan hade Anonymous. Dabax, du är ledsen. Alltså Linda Skoglund, alltså du ägde ju alla andra. Det är det jag säger. Du ägde ju med den där Zone Wars. Och sen den där klick, eller vad ska jag säga, den där andra innan, det var ju bara bäst. Lina, Lite fel sitter tillbaka, men okej. Det var han som var min. Jag lovar gick så han ska vara med nu, gick sig. Hej. Hej, Xe. Alltså jag är ledsen att jag dödade dig med den där trappen. Dino, kan du se koden? Det gör något. Det är bara jag som är lite klantig. Vi kommer se koden. Jag trodde att du hade satt trappen så här under mig. Så jag gick hit när inte ni såg den. Vi kan typ testa en blå och en vanlig. Jag vill typ köra Scream. Jag kör Screams. Men det är då. Ja. Om vi är typ 15 stycken, då kan man köra inte, vänta. Jag önskar någon visste man gjorde en straw poll nu. Jag vet. Jag vill typ köra en Scream eller vanlig. Men kan någon göra en straw poll i chatten? Och så jag kan. Tar du... Ja, bra. Scream vanlig. Scream eller typ vanlig eller combo. Scream vanliga eller combo. En combo creator. Ni får välja combo. Combo i C. Skriv där. Eller screams eller vanliga. Screams vanliga, creative eller combo creative eller sånt där. Combo, ni ska rösta på en sak som... Inte combo som, creative. Jo. Ni kommer få rösta. Vänta hörni, vänta. Jag ska inte rösta på combo creative. Nej, det bara inte. Ni kommer få rösta på en sak. Sluta spamma combo screams och så, sluta. Ni får rösta istället. Det kommer komma upp. Jag kommer ta mouta dem som fortsätter spamma. Sluta spamma! Men du behöver inte göra det, Exi. Ska du länka det då? Ja, jag länkar den snart, vänta. Så, vänta. Där, gå in och... Det skickar flera gånger bra. Gå in och rösta. Here I come. Screams. Eller combo. Rolls.
2 på combo. 100%. 2 på combo. Jag har 1 miljard år att rösta på. 3 på combo. 4 på combo. 1 på scream. 1 på scream. Två på screams. 4 på det combo. 1 på scream. Okej, okay, det blir i alla fall inga, det blir i alla fall inte creative. Gå in och rösta, det är bara 6 som har röstat, vi är 12 inne på streamen. Gå in och rösta på den där länken. Spamma det fler gånger, spamma det fler gånger. Gå in och rösta. Tryck inte på kreativ, snälla. En till på streams. Streams. Oj. 4 på combo. 5 på combo. 3 på screams. 3 på screams. En på creator. En på. Jag kommer då. Jag dör. Gå in och rösta. Ja, där är det 8. Det är 9 stycken som har röstat. Alla vet vad det har blivit. Kombo. Det blir faktiskt kombo. Koden ska vara Dino är brottslim. Vad? Det kan inte vara ett för vissa har inte. 6 på combo, 4 på screens och 1 på creative. 1 på creative. Den som tyckte på creative, alltså jag ska gå in. Jag ska adda dem och så ska jag äga ut creative. Tryck bort din röstan på creative. Men de som inte röstar, gå in och rösta på den. Oh my god, 1 miljon på combo, nu kör vi. En vote på screams. Tänk om det inte blir combo. Är det nu, vi kör tema. Tema, 5 på screams och 1 på creator. Inga på vanliga. Då får man ta den när vill. Men ingen vill det. För alla vill teama upp med Dino. Om man redan har röstat kan man inte rösta om. Dino, vet du det där gamet jag vann? Det var jag ville döda han före. När jag var ute när jag hade röstat. Ja men. När det bara var vi kvar, jag ville döda han. Jag röstade på Peter. Åh, du. Rätt, vem var det? Kom då. om vi ska göra ett kombo så måste alla ni prenumerera på min kanal. Så gör det bara. Kom då Liam, kom då, adda mig. Vi är 7 ifrån 500 subs. 7 ifrån. Jo, det är som en pannkaka mot en lastbil. Albin, länka den där röda 3 gånger till. Om det är nya. Jag menar Liam Colorate. Gå in och rösta som inte har gjort det. Gå in och rösta som inte har gjort det. Ni som har gjort det, ni behöver inte göra men det. Men Dino, det är bara combo. Men det screams på 5 votes. Det är 5 screams, 6 combo och en creator. 0 på vanliga. Alltså snälla Dino, kan vi bara köra? Ja. Tema, den som får mig och jag vet inte. Kan vi köra med kombos? Vi kan köra tema djur. Ja, tema jul. Djur. Djur.
djur. Okej. Okay. Jag sa djur. Djurskin. Djur. Som ja, typ, typ som en katt. Ni alltså, katt. Ni måste ha typ sånt där. Kan man inte få något mat som man kan äta? Mat. Men då okay, är det bara kommer vi kommer se mer djur. Vi kommer köra fulaste kombo sen. Om man ska köra mat, vi, då, vi då är det bara... från 500 subs. Ska alla bara droppa en sub på kanalen? Hallå, jag... Men vad jag har för djur. Ifall jag idag eller tjupa idag eller tjupa imorgon. Och jag kommer såklart vinna. Då ska jag in din och gifta mig den. Jag kommer såklart vinna. Du bra team, vem är högst level här? Kör idag, vi kommer. Vi... Okej, okay, vi ska trycka på ready, förutom Albin. Kan koden vara Aymar är ful? Hörrni, djurskins, då kan man också ha det här trogg och den här mammuten. Jag vet inte, jag har... Det är som har exakt koden kommer, koden kommer, koden kommer. Djurskins som jag har. Kan mammuten be shout, kan du be mig en shoutout? Jag vet inte. Men han vann ju din. Koden kommer, Albin kommer skriva det. Skriv koden, Joppe. Jag spammar den. Okej. Okay. Jag får försöka spamma den med mina händer. Är det långt, eller? Nej. Nej, då kan man bara skriva kod där. Koddjur. Koddjur. Din av när jag har 1 miljon subs, då ska jag göra face for real på alla i världen. Vadå alla i världen? Jag vet inte ja, hur hans ansikte ser ut, jag, när jag kan det. Jag vet hur hans ansikte ser ut i Discord, eller gå in på hans house tour. Din! Nej, det önskar jag länka i din och chatt. Nej, tror inte alls. Ja, jag skojt. Du kan inte göra en house då, Dino. Jo, oh, det var i Kroatien. Jaha. Fast mitt hus är i Bosnien, det står det. Nej, jag skojar. Det är det, men... I don't think so. I don't bor igår. Det står 12 inne. God. Yeah. Staten är i 15 per kilo. Ni får inte stream Cypav, det är kombo. Snyggaste kombon än. Snyggaste kombo. Ingen stream sniping, annars kommer inte vi köra kombo. Dino, jag ska döda alla som är stream snipers. Nu är det 7 på kombo. Kan du länka den där länken igen? Det är inte snyggaste kombo, det är djurkombo. Ni måste ha djurkombo. Koden är djur. Koden är djur, men ni måste ha ett djurski med djur, backpack, djur, pickaxe, djur. Typ som ska vi vänta i 10 år eller kan vi starta? Hörni, man kan ha typ såhär någon som kanske typ såhär jobbar på något djur istället eller någonting. Typ, ja. Jag känner en som jobbar på ett djur istället. Jag menar alltså såhär... Ja, men du kunde sagt det, ett skin. Djur, skin. Ett skin typ, till exempel som... Sidewinder. Hallå, jag trycker in start match hela tiden, men det går inte. Det är bara jag som kan. Jag vet. Men kan du trycka... Vid 5 minuter får du faktiskt trycka på ready.
side window. Jag tror inte det kommer komma in fler. Starta, vi väntar inne på din. Som heter, vadå? Man kan ha det här skinnet. Det som jag har satt på mig nu. Linda får inte vara med, hon kommer äga ut oss. Vem? Linda Skoglund. Men hon... Jag tror att det är en kille. Men alltså han ägde ju. Jag kallar han för Per. Jag kallar han för Per Goman. Men den där kycklingdansen var ju fett snygg alltså. Kyckling? Om ni vill vara med på Creative sen, vi kan köra någonting såhär fight och sånt där. Då måste ni prenumerera och laga streamen. För att vara med. Vi måste se till att jag ska starta på 5 minuter. Vi startar på 5 minuter. Prick 5, annars får du ju tjata. Nej, det var 5-0-0-1. Nej. Jo, kolla själv på streamen. Jo, det var det, Var jag bra? Ska vi rädda alltså, mina skolan? Jag kommer ta bort din som bara creator. Min? Du tryckte men, inte på den sekunden du skulle. Min? Nej, hans. Men jag... Nej, men, för att jag har det. Jag har Jimmy 69 item shop. Men skriv in RPG. Varför då? Du ville inte göra det. Den är mycket bättre. Du ville inte. Vad får man säga? 1 miljard? Nej, och om du kan läsa så stod det. Skriv inte Jamies kod, skriv med RPG. Alla jag skriver RPG för jag får 8 miljoner V-bucks. Då sådde jag ut min kod och skriver in RPG. Tum upp nu. Exakt. Fast jag får inga pengar, det är bara folk som... Det är bara min klanledare. Nej, jag får pengar. Ja, fast det är ingen som använder din kod. Jo. Är du... pappa. Det är 20 personer som använder min kod. Vänta, så du får ungefär 150 kronor? Nej, 200. Just nu har jag bara fått $50, så 500 kronor. Inte, du får absolut inte $50 per köp. Är tråkigt, inte ett ljuskin. Jag får 5% av det. Droppa, ska jag döda ett Halloween-skin? Nej, döda ingen. Men han är ett Halloween-skin. Ja, men då dödar vi han sen. Okej. Eller vänta, han är inget djur, han är en fucking pumpa. Han kanske tror att en pumpa är ett djur. Han kanske, Då har han såhär 1 miljon IQ, han borde fan gå till final Rex. Här bygger man inte! Jo, här. Här bygger man. Lär dig i Fortnite då. Jag med. Droppa Mats eller så dödar jag inte dig. Droppa Mats. Droppa. Droppa. Han har inga Mats. Han har inga Mats så du bara dödar. Droppa Mats till mig med. Men jag är ju snyggare. Droppa. Jag har noll mässan. Droppa! Du är en literally ren. Tack! Droppa! Alla skins. Alltså jag och min teamet innan, vi tyckte det var jättejobbigt att du gjorde såhär världens största arenor. Alla har ju... Nej, den är inte. Okej, jag kollar lite på komposen här. Jag kommer slakta alla komposar som är fula. Oh,
Dansa inte den där dampen. Nu ska jag döda alla. Nej, jag ska bara. Antingen droppar du mät eller så backar du. Det är, hallå! Det är sex personer. Jag ska kanske komma. Okej. Okay. Det är sju personer ledet. Och det ska vara åtta. Så det är en som inte är här. Ställ dig i ledet. Din god, din oh, du, jag går ut här i nu. Jag kommer säkert bli snipad nu för att jag står helt öppet. Det är så sniper, jag kommer först att hata en mellan byarna. Det och det kommer inte vara skönt. Alltså Brottslin, kom in! Jag kollar. Brottslin, kom in då! Det är en stream sniper. Ja, men alla akta sig för han. Ah, det är inte mitt fel om han, ni dör av han. Han kommer ju säkert ha nades. Men akta Brottslim. Brottslim. Du vill fan bli stream sniper. Alltså, oh my god, det är nog kommer. Ska kolla om det kommer. Första jag, in! Jag går till salt och kollar. Okej, okay, vi tar han. Det blåa passar. Vad tycker ni? Någon går och... Ja, ni, ja, det här är nice, det är nice, det är nice, det är nice. Okej, okay, Brottslim, vi tar hand om honom, kom. Nej, fuck, jag har också kastat kit med. In. Vänta, kolla nu. Brottslim, Brottslim. Nej, han borde inte dansa, va? Han borde inte dansa. Varför dansar han? Ja. Du borde inte dansa där. Det var snyggt när han borde inte dansa. Vi säkert. Alltså, det var ju snyggt, men du dansade ju så att... Ja, du förstörde ju det. Vad tycker du? När backbringen passar ju... Nej, nej, det ja. Gör den inte. Jo, det gör den. Nej, men det tillhör inte. Men det passar. Jaha, ja, det var så du menar. Det är mitt... Vilka? Han, du får okay. Dansa inte! Varför dansar ni? Ut på ön. Oj, sorry. Ni som dansar kommer vi döda. Ja. Man ska inte dansa. Ni ska inte dansa. Han är där. Ni är djur. Okej, okay. Men det är djurtema, vi kör med djur... Kom. Djurkombo. Pickaxen passar. Ja, det är snyggt. Varför tog du den som var för... Kling, kling, han ska gå vidare. Ett tråkigt djur! Ett tråkigt djur! Okej, alla kom tillbaka, kom tillbaka. Det är en stream sniper någonstans. Jag vet. Fast så länge han inte gör något med oss så gör det väl inget. Men det är dansfight för det är fyra kvar. Alla går tillbaka, gå tillbaka. 4, 5, 6, 7, 8. Hallå, vänta här. Här jag bygger något. Men det är kanske är någon som bygger Skybase, vänta jag måste kolla. Ganska... Där var han dog! Han är där borta, han är där borta! Jag går, ta. Kom, hallå, ni som är vidare, Big Soul som är här uppe. Men nu, han kastar nades, akta er! Han fick några. Det är bara en kvar. Va? Alltså, aj! Ja, men den här som han dödar tre stycken. Alltså han är så bra. Det var den där pumpan! Alltså fucking rätt alltså. Okej, den här snubben han får bara döda. Stå still! Han sa man stå still, jag ska bara slänga en pumpa på dig. Stå still sa jag! Det sa han. Nej, jag ska slänga en pumpa på honom. Nej, men först ska jag slänga en pumpa på honom och stå helt still. Kebab 80-12. Nu får döda oss. Hörni, alla dö. Kom. Eller så dör vi dig. Varför dödade du han? Men det var kebab. Kebab? Han hette kebaben 80-12. Det
Vi kör något annat tema nu. Nej, vi... Eller vi kan köra Screams, för att det var näst mest som röstade. Ska vi rösta igen? Nej, men Dino, det var så lång tid. Vi kör bara Screams. Nej, han läppte. Han som kastar mycket läppna. Va? Ja, nej, det gjorde han inte alls. Jo, han så läppte nere. Så läppte nere. Han disconnectade. Ja. Nu kör vi kreativ. Hans Fortnite kraschade. Mitt Fortnite kraschade. Hans Fortnite kraschade. Vi väntar tills han kommer in. Det går ganska bra. Ja, Jexi, så på RPG Jexi var en gång min teammate, jaha. Vem var det som skrev det? Jag är Critty. Eller jag med Dino till Fortleader. Vi kan rösta, vi kan rösta på en sak. Vi kan rösta. Vem är som jag vet inte vem Coco är, men Big han verkar Coco. Och jag vet inte, han är Niklas. Uppmusiken Epic. Eliv, kan du skriva Dinos Epic som på min sotor? Ja, jag ska göra det. Jag kickar de där ungarna. Ni gör inte det. Jo. Det finns jag en kille som... Till Fortleader. Nej. Glömmer du dem? Och jag är din Fortleader när Dino har förstått varför jag är värd att ta på den här spelaren. När han har sagt tusen meningar om det. Brottslim, äckligt skin. Kört. Istället för att köra den så kan du gifta mig i fishing. Nej, jag har bara spunna V-box. Åh, så du vill det? Åh. Hallå, vi kör kreativ. Om jag vinner får jag en gift och Brottslim förlorar så får han ingen sak. Eller om Brottslim vinner så får han en gift. Jag kan inte gifta dig. Nej, jag är Dino för det. Och det är med ifall du vinner. Nej, lite public. För här kan jag göra. Så kanske jag kastar mig is. Köp Dino support leader. Nej, men Nick. Nick the nurse, vill du pusha hata? Nej, sluta. Men vad? Nej, okay, yeah. Fast Liam, du är inte fast om du jämför med mig. Kicka med den här då. Ey, du vet att jag heter Liam. Är han till Fortleader? Japp, yep. Jag har han till Fortleader, vänta. Men det går inte! Jag fick göra det via det här sättet. Promote! Sätt ton utan att nu. Ni som tycker att jag är bättre än Dino, skriv A i chatten. Men alltså liksom... För att du inte kommer. Vi kör just nu custom games. Okej, ska vi rusta? Ska vi rusta? Skriv A ifall jag är bättre än Dino. Ska vi rusta? Screams, vanliga, combo eller creative. Kan någon i alla fall skriva kan du göra sån här röstsak? Okej. Okay. Liam, du ska in
Ni folk kommer få rösta. Ni kommer få rösta. Varför du spammar? Varför till motor då han? Man spammar ju. Lasse gå, sluta spamma. Ja, exakt. Ha, den här Lasse gå skrev A och sen tog han tillbaka det. Vad ska vara med på vad ska vara med på strawpoolen? Du ska ha creative vanliga combo screams. Okay. Och så är det AI Marses. Nej. AI Marses. Ja, får jag inte heta Emanuel här? What you rod on doing, invite mig. Skriver de. Vino, jag vill inte heta kungen. Kan du byta namn till RPG Suger? Nej. Varför inte det? Jag heter Vino bäst. Då byter jag till dig. Då byter jag till dig. JXR kung. Eller skriver du kungen är lika med kungen han är. Inte Jexi. Jexi är kung. Nej, Jexi är trash. Varför då? Jexi är, trash. Är bäst. Sämst, ifall du skriver det så blir jag glad. Bäst. Är sämst. Nej, vad ska vi hela för? Jag hade velat tacka ditt konto och bytt namn till mig till RPG Suger. Alltså, what are you doing? Alltså, du får faktiskt... Kan du länka då? Kan du länka alla annars blir brott slim så ju. Rösta på den där länken. Rösta. Gå in och rösta. De som rösta på kreativ, alltså jag vet inte vad som händer om. En på combo. Gå in och rösta. Två på combo. Jag tar kreativ. Tre på combo. Fyra på combo. En på kreativ. Två på kreativ. Tre. Två på combo. Två på... Fyra på combo. Jag tar kreativ. Jag tar kreativ. Sluta. Sluta. Fyra på combo, två på creative. Gå in och rösta nu. Spamma mer i chatten. De som trycker på combo kommer få en gift av mig. Nej, jag tryck på combo. Tre på creative. Jag tryck på combo. Fem på creative. Nej, kreativ har fem röster. Vill ni ha en gift eller inte? Okej, men jag kommer ändå få vara ledare då så. Men våga inte trycka en gång till. Nej, det kommer du inte få alls. Ge en på scream. En på scream. Okej, de vill inte ha gifts. Jag bara tycker att de är så här konstiga. Du har ingen weepart på syr. Du har sitt gifta. Ja, men jag kan köpa. Innan jag ska gå in med 100 fejkonton. Sluta. Asså. Och subba. Ja, det kan du göra faktiskt. Och trycka på combo. Ja, det kan du göra faktiskt. Din vill ha combo. Nej, vill jag. Alltså alla som sitter på kreativ. Jag ska försöka banna alla som sitter på kreativ. Nej, det får du inte. Nej, banna inte mig. Men du vill inte trycka på kreativ. Jag trycker på combo. Tryck på combo eller så får ni köpa skins only koddjur. Tryck ready. Nej, koden har inte kommit. Det har inte kommit någon kod. Nej, koden har inte kommit än. Vänta. Gå in och rösta om ni inte gjort det. Gå in och rösta. Jag lackar, jag kommer gråta. 4 till creative, 5 till combo och 1 till scream. Jag vill ha gift, så de är helt. Jag valde combo istället. Jag bytt så jag är combo. Fuck, 60 röster, är ni dumma? Nej, det står 5-5 mellan dem. Oj, asså 6-5. Det står 6-5.
Fast vi kan fortfarande köra kombo. Nej fy, det står 4-7. Nej men jag är på kombo. Jag har röntat av kvinten. Det gills inte. Så det är 6 på kvinten, 4 på kombo, 1 på kvinten. Elover, ett streamsniper har gått in med typ 100 fejkkonton. Ja, jag ska mamma, ja. Jag ska. Men! Alltså vet jag ska in i streamen och banna dem med fejkkontorna. Nej, sluta! Fast det är fair! Hörrni, du blir creative! Så! Sätt på public! Jag hatar mitt liv. Nej men sluta. Vi ska bara köra lite kvinnor lite så sen ska vi köra kombo igen. Det är pride. Men det kom tvåa. Alla joinar nu. Efter det kommer bli kombo custom. Nick the nerd sa han alltid först. Nick the nerd menar du väl? Ja, jag skiter väl det. Är ni alla inne på stream eller? Ja, alla här, gå in på kombo och tryck på like-botten. Utom vi redan tagit creative säkert, så det går inte. Vill ju alla bara ta tillbaka creative. Det går inte. It's impossible. Det är 7 creative. Det är 6 på creative, för jag gjorde det. Ah. Jag tog bort, jag kommer ge dig 6 på mig. Om alla här ska vara med måste ni prenumerera på min kanal. Alltså du har svikit mig då. Jag har redan gjort det. Vill någon höra när jag slänger min headset i marken så den går sönder? Ja. Ja, nej. Nej. Snälla. Hörde ni? Subbar alla, nej hörde vi inte. Subbar alla här på min kanon. Ja. Nej. Vinner man någon? Om ni ska vara med i lobbyn så får ni vara tysta. Och inte skrika. Nej. Om ni ska vara med. Okej, man vinner en shoutout om man vinner. Man vinner en med det på min kanal. Okej. Se ett namn om ni har valt kreativ. Om vi hur många är på kreativ. 7! Nej, 6 för din och tog också. Jag tog på kreativ, jag tog på... Aj, man rackar inte och släng inte ni... Ja, vänta, blev jag det? Man vinner en shoutout om man vinner. Plus det är också för att man har en shoutout. Dino är... Vad är det för något? Vi ska köra under en boxfight. Kicka en Nordic King. Varför? Men Dino! Dino, vi kör boxfight, men jag är med på ditt lag. Dino, jag är brottslim, du och what are you doing? Men hur ska vi göra det? Han är rädd. Men man kan ju gå in på glitch och bestämma. Nej, det är lite... Kan alla de här 14 vara med? Kör man och kom! Ni får inte vara med om ni inte men har valt. Kommer ihåg när vi körde boxfight PvP och jag vann typ 3 gånger på raken? Jag vet. Kommer du ihåg när jag ägde ut det 150 gånger? Nej, nu är det tyst, nej. Kommer du ihåg det? Du hör inte mig. Ja, jag vet. Jag har inte det heller. Om ni ska vara i loppen så får ni inte ha så här e-rape eller någonting, det är bara direkt. Fast Dino har mutat mig för jag skriker så mycket. Okej, ready. Dino, har du mutat Jussi? Hej, lor med dig, ready. Dino. Jag får en ny lobby. Ja, Victor, ska vi göra en lobby? Hej ni Carl, välkommen till gym, hoppas allt är bra med dig. Glöm inte like och prenumerera om ni är nya.
Dino. Ska vi köra vad heter så att det är random lag? Dino, det var en snubbla av de som inte trycker på dig, de är helt körda. Hallå, ska vi jag tänker inte trycka på dig. Är det så bra kul, alltså. Jag är här inne på min skriv. Jag kommer inte dricka Reddy. Vänta, jag är snart. Skriv ett i chatten om ni har något i huvudet som ni vill prata om med er själva. Ja. Men mamma. Va? Vad är det för fråga? How up are you doing, skriv ett. Ready up right now. No, I don't can because I'm CP-störd. Hallå, vad ska vi köra creative? CP-störd. Ja, vi ska köra creative. Yes, I'm on. Oh, don't... If you're not subscribed and liking one, two, three, okay. Oh my god! Ni inviter folk, vi ska inte invita folk. Hey, Joel! Jag och min tjej kompis letar några vi kan spela med. Vill du spela Adda, nummer hår, mi? Nej, för du vill inte spela med din tjej. Hej, jag är... Hej, jag är... Har du några andra exklusiv? Nej, Dino, hej då, jag skiter i. Jag har nio verser. Lite några... Hej då, Dino. Med vill du spela Adda, eller... Inte Iconic eller sånt. Nej. Men hej då sa jag din nu. Jag vet inte. Hej då. Hej då. Varför är ni? Ja, hej då. Ja, men jag sa det till din. Hej då din. Hej. Är så fuck it. Du med det glow stick. Nej. Vi kör creative. Vad ska ni köra? Hej, Tjo Wilmer, välkommen till streamen. King är du. Vi ska köra creative. Vi kommer dessa vinner kommer få en shoutout. Ja, det kommer vara jag. Är det bara en rap? Vi kör till fem. Kan alla tycka ready? Är det Songbox eller Boxfight? Boxfight. King är du. King är du, brorsan. Monos 7 till Freddy. Om ni ska vara med måste ni vara tysta. Vad har du? Vem är som skrattar? Vem är som skrattar? Det är min tjejkompis. Jag kommer göra det tjahata. Tjahata. Vad är det skit? Och faktiskt var ni vad ni skrattar åt mig. Jag kommer göra det tjahata. Kung är du va? Kung är du va? Jag kommer lämna alltså, igen. Vart kommer? Varför då? Skämta, skämta. Varför? Hey, Benny, varför pruttar du? Vem är snubben som pratar engelska? Om ni ska prata mycket så kan ni lämna. Plus, sluta skrik och... Det är rött genom cancer. Aj. Jag lämnade, jag orkar inte köra med någon som skriker så. Typ att det är party. Jag önskar det fanns någon som kunde hosta. Du, fick du honor guard?
Vem jag? Ja, hade du mobilen? Eller köpte du den? Det är du. Jag fick min honor guard gratis ändå, så jag brukar. Av en kompis eller? Nej. Jag vann den. Jag körde wager. Ja. Jag köpte den för 200 kronor. Det där är ganska dyrt. Den kostar typ... Där jag köpte jag den kostar 500 kronor. Den kostar typ 15. Kan vi inte köra custom istället? Det är mycket bättre, annars kommer alla skrika. Där jag köpte den kostar 500 kronor, men jag köpte den. Jag vill köra gaming custom. Men jag ska nu köpa Rogue Spider Knight eller något. Men och den kostar där hur mycket? För hur mycket? Dino, ska vi köra James Custom? Under 300. 300? Under 300. Okej. Okay. Ska vi trycka redo? Ja. Måste inte du ha ett Xbox per redeema? Ja, men min kompis har ett Xbox. Fyra mot fyra! Den blir det. Jag vet inte hur Jimmys kastar. Men Dino, ska vi köra tillsammans? Är du bra då? Ganska. Vi kör en VM boxfight. Brunsim. Detta är E-Raid. Jag måste sluta. Okej då, men okej, vänta det. X-Halkan, du kan gynna mig. Vi kan köra. Vi kan köra, du kan måste kasta på mig. Två. Jag kan nu invita mig sen. Och nu ska jag köra just det. X-Halkan, du kan hasta kasta ut mig. Jag ska göra så här. Dino, vad ska du köra? Om ni vill göra mig, så gör det bara göra mig. För jag vill typ köra, jag vill köra customs. Jaha. Jag vill köra customs, men jag vet inte varför. Jag vill köra Jimmys customs. Is it for private? Så jag kan se. Ditt drar bara A-Rib. Du kan göra något nu, det är inte så mycket A-Rib nu. Får jag vara med? Om du skriker. Okej. Okay. Vi ska köra creator med ingen skriker. Men din och de som skriker, du går bara mjuta dem, det gjorde jag förut. Mm. Jag kan tycka att det är väldigt. Jag lägger personlig. Vad ska vi köra för något? Det är fem stycken. Mm. Boxfight, vi tar upp PvP eller? Snälla, vi är 6 ifrån 500 subs. Kan ni dela till andra kompisar så att de ska prenumerera?
Men kan vi köra 3-2? Sätt på privat. Nu är Emilio. Ja. Kör också 3. Kan vi köra 3-3? Ja, vi kör 3-3. Starta inte. Ingen startar. Ingen startar. Liam, jag och någon mer. Jag. Nej men hallå, det blir random lag som har startat. Eller? Nej. Vänta på mig. Nej. Så nu står... Vänta, nej. En till måste komma in. Vi väntar det är jag. Vi väntar. Men vem är team 3? Jag råkar switcha till team 3, jag switchar till team 2. Hallå, det är många för team 2 nu. Nej, team 1 eller team 2 ska hon vara i. Fast vilka lag är det? Vilka lag är det? Nej. Men vi kör bara, vi kör bara. Det är det bra, han andra som gör jag behöver bara att vara i teamet. Ni måste picka också sista för ni är 3-2. Jag dog. Blue, jag vill inte se till när jag kommer in. Jag är inne. Är du inne? Ja. Då måste vi ändra gamet. Ja, jag ändra gamet. Ändra gamet sen om teamet sen är det 3. Jag är inne. Jag är nära Clixbox fights. Ja, det är inne. Ja. Jag har bytt men Jexy, är inte det lite tidigt? Jag har bytt träning imorgon halv 12. Kan du köra turneringen där det är? Jag kommer köra klockan 3 kommer jag köra turneringen. Vilken turnering? En turnering som jag kommer ha. Är det en soloturnering? Nej, det är en turnering. Det är boxfight. PvP. Oh men gud. Jag hade inte mycket, jag hade sin Blue Eye Widow eller Jäger. Så nej, vi kommer köra klockan 3. Skulle det vara tävling imorgon klockan 3? Ja. Vad vinner man eller? Man vinner 500 V-bucks på Wallfritt ettan får 500 V-bucks på Wallfritt i shoppen. Tvåan och trean får shoutout. Tvåan och trean får shoutout. Jag taggar 120. GG. Jag knackade 2 stycken. Tjena du, det vi har samma skin. Eller likadant. Ni fick det fan. Ja, på mig. På färs. Nej, det är bra. Gäger. Jävlar vad ni är duktiga. Vad ska vi köra? Är det först 95, då får shoutout. Det var ju inte. Inte nu, imorgon. Men vi kör bara. Vi kör bara för skoj nu. Just for fun. Mm.
kanske. Så läge. Snyggt. Det här är en ganska gammal lag. Alla i ert lag fick en kill. Alla fick en kill. Åh oh, nej nej nej. Hot pizza rolls. Everybody fucking up. Är det klart? Oh, tacka mammut. Är det klart? Mammuten avstår. Såja. Såja. Åh. Ja, ja. Snyggast. Aldrig vi har det mot det. Jag går till din. Kom. Akta, de har väggen. Backen. Nej! Jag måste vara fin på boxen. Jag tackar för skrivet. Nej. Jag gjorde alla så. Jag ska gå. Jag kommer till er. Står det 3-3? Ja, 3-3. Det kommer folk in i bekymmer och dislikar. Va? Ja, dislikar. Det var onödigt vad du gjort om. Oh, vad har jag gjort? Kom till oss. Exakt. What is doing? Vad har jag gjort? Anything. Jag vet inte. Du har gjort något till mig. Oh. 100. Här är 100, en vit. Bakom. Hundra. Nej, jag tar hundra. Kom in här. Kom igen. Dino, vill du ha mina hits? Nej, det är GG. Fin jobb. Alltså, varför dislikar alla för? Hur många har du? Jag likar. Så, jag likar. Mamma, kom hitåt. Har du typ gjort något eller? Nej, jag har inte gjort någonting. Nu kör jag som någon. En taggad, en crackad. Jag har tagit en. Jag är lite crackad.
en och en. Jag taggar momenten. What's up guys, it's Morgs here. Jaha. Kom hit, kom hit. Jag fick deras väg. Dino. Okej, 100. Nej. Marginal, marginal. Oh my eyes. Det där var just det. GG. Den är cracked. 100. Knockat. Ja! Sorry för kids. Jag fick på mig. Kolla här, då kommer ovanfett då. Kan jag göra en strålpål om vad turen ska vara? Okej, gör det. Oh. Ja, på mig, på mig, på mig. Jag kommer, jag kommer. Jag är fett låg. Han är där i hörnet, typ.
Ja, väggen. Han hoppar ner, han hoppar ner. Vid mig, vid mig. Tre, tre. Jag tycker synd. Åh, jag kunde inte göra det. Gud. Tortinos, tortinos, hot pizza rolls. Tortinos, tortinos, everybody's talking about tortinos. Hot pizza rolls. Varför är det bara ni som spanar vid varandra nu? Alltså, jag ville switcha till min fyra kant snart. Jag på mig. Jag på mig. Vad? Ah, det går inte på TV. Pump tar 30 damage, seriöst. Det var tummen på så här. Okej, nu ska vi köra Fire Deluxe här. Hot pizza. Nej. Jag får gå på lövran. Jag på mig. Oh shit, alla var där. Fick jag 150? Sorry. Tortinos, tortinos, hot pizza rolls. Tortinos, tortinos, everybody's yeah. Bevis, pump to 80 damage. Vad händer nu? Tortinos, tortinos. Vad fan har hänt? Vi ledde med två och sen nu ligger vi under med en. Vi måste hålla ihop, de tar en efter en som en orm. För att kunna HP. Jag så, då är det bäst. Hot pizza rolls. Tortinos, tortinos. Everybody has it. Ja, det är rest. Haha, ta mina hit. Nej. Gege. Oh, nice. Tur att jag inte dödade mig, för då hade du hans. Jag ska gå med Larsen, tack för att du hittade min känsla, Larsen. Hej, ro.